Ja, idag har vi genomfört ett prov och test efter begäran från räddningsledaren. Och där har vi släppt en bomb från en rotor JAS 39 i syfte att med hjälp av tryckpåverkan släcka eventuellt en brand. Och det resultatet än så länge ser det väldigt positivt ut, men det är ett preliminärt. Och det har att göra med att det brinner på ett skjutfält. Och det brinner dessutom i ett område där det finns oxan, oexploderad ammunition. Därför går det inte att använda konventionella metoder, för det finns en risk att oxan exploderar om man befinner sig personligen i området. Och därför var det ett ypperligt tillfälle att prova den här metodiken med att släppa en bomb. Och det är bara på den motsvarande områden skulle jag säga som det här är genomförbart.